Välkommen kära tittare, jag heter Gunilla Karlsson och jag är ordförande för Internationella huset. Idag är det den 22 juni och styrelsen för Internationella huset bestämde sig för att ha midsommarfest. Alla de här underbara klippen efter detta kommer att visa hur roligt och hur trevligt och hur fantastisk god mat vi åt och hur alla trivdes med varandra. Tack så mycket. Så tyckte han. Ja. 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 Hej Benny! Benny! Har gröna. Tack så mycket. Tack så mycket.
Ursäkta. Det har blivit fredag, vi måste städa hela huset. Vi ska skura våra golv. Så gör vi när vi skurar våra golv. Alla måste hjälpa till. Pojkarna också. Så går vi runt kring en midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång. Tidigt en lördagsmorgon. Det är lördag, vi ska gå på torget och handla tomater, ekologiska äpplen, gurka, ägg, potatis, nypotatis och allt annat. Fisk, ja. Nyfångad fisk i Höjå. Så gör vi när på torget vi går. Så gör vi när på torget vi går. Tidigt en lördagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång. Tidigt en söndagsmorgon. Det har blivit söndag. Söndagen ägnar vi här i Sverige åt andakt, vila och vederkvickelse. Vi ska gå till kyrkan. Så gör vi när till kyrkan vi går. Kyrkan vi går. Så gör vi när till kyrkan vi går. Tidigt en söndagsmorgon. Nej, nu får vi lugna ner oss lite grann. Vi tar något lite lugnare. Smågrodorna är lustiga att se. Smågrodorna är lustiga att se. Ej öron, ej svansar hava det. Ej öron, ej svansar hava det. Smågrodorna är lustiga att se. Ej öron, ej svansar hava det. Ej öron. Ja, precis svansar. Samlas här gott folk, så slutar vi med en riktig raket. Om vi samlas så tätt här så tar vi, börjar lite försiktigt, så ska vi skjuta iväg raketen ända upp mellan skorstenarna, över höga trädet där borta. Okej, är ni med? Då kör vi, satsar vi. Just det. Så, och så kör vi. Så stampar vi lite grann. Nej, den fastnade precis. Nej, vi får en gång till. Kom igen. Då får vi satsa. Okej. Kom igen nu. Jobba. Över mellan skortorna, över trädet. Och ända bort. Nästa kort. Tack ska ni ha. Anders.
Är det bara att se? Är det bara att se? Ta det på ett café. Och det är måndag vi ska tvätta våra kläder. Så gör vi när vi tvättar våra kläder. Tvätta våra kläder. Tvätta våra kläder. Så gör vi när vi tvättar våra kläder. Tidigt måndagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång. Midsommarstång, tidigt en tisdagsmorgon. Ja, vi ska hänga upp våra kläder. Så gör vi när vi hänger våra kläder. Så gör vi när vi hänger våra kläder. Tidigt en tisdagsmorgon. Så går vi runt kring en midsommarstång. Midsommarstång, midsommarstång. Så går vi runt kring en midsommarstång. Tidigt en onsdagsmorgon. Det har blivit onsdag, vi ska stryka våra kläder. Det var svensk midsommarafton. Jag åt allt som inte var svenskt. Låten här, det kan man säga. Jag tycker det. Jättetrevligt, som vanligt. Alltid trevligt på Röda Korset. Vi är mycket nöjda, Anna. Ja. Det är bättre än fotbollsmatchen Sydafrika mot Frankrike. Ja, det är inte mycket att ha. Och god mat. Ja. Och mycket trevlig musik och trevliga människor. Ja, inte bara god mat utan goda människor också. Vi känner kannibalen. Vi känner ju varandra här så länge. Ja. Jättemysigt. Så fantastiskt mycket god mat. Och så musik och sol. Och sen fick jag ta på kaffe på slutet också. Så då var det jättebra.